Hej och välkomna! Då ska vi titta lite på programmet Pixlr. Pixlr är alltså ett webbaserat bildredigeringsprogram. Fördelen med att arbeta webbaserat är att man kommer åt programmet när som helst då man har en internetuppkoppling. Miljön på det här programmet ser ut som de flesta andra bildbehandlingsprogram. Det finns massvis med olika bildbehandlingsprogram ute på nätet och här har vi då valt att använda oss av Pixlr. Och det är editorläget som vi har uppe här. Vi ska gå igenom lite snabba grejer, hur man enkelt kan arbeta, och vi ska titta lite på hur man kan redigera en enkel bild. Jag tänkte börja med att titta lite på verktygen som finns här. Är de verktygen i det här fönstret här? De här verktygen som är med i det här programmet finns i de flesta andra program. De är standard. Vi kommer inte titta på alla verktyg idag, utan vi kommer titta på några få verktyg. Jag tänkte jag skulle börja med att öppna en ny bild här. Och ta den namn, vi skriver test på den. Så, tar vi upp den sådär. Får vi upp en med vit bakgrund på här. Det finns helt vanliga målarverktyg. Det finns en penna som man kan dra med så här. Och det finns olika varianter på pennan här då. Här finns det sketchy, det finns plain penna. Så här ser den ut som en vanlig. Sketchy var den jag hade först där. Det finns trail. Det finns shaded. Och lite sådär. Man kan öka storleken på dem. Där har vi alltså en pixel. Vi kan öka upp den ganska ordentligt här. Så. Och vi kan testa sketchy igen här och se vad som händer då. Jag kan också använda opposititet. Det kommer vi till lite senare sen. Det behöver vi inte gå in så mycket på nu. Det finns penslar. Penslarna har lite andra varianter på här som ni ser. Det finns med hård kant på. Drar jag med den här så blir den ganska rak i kanterna. Och så finns det en sån här som är lite som en sprayburk. Det har lite feather, lite ludd på kanterna då, så att den blir lite mjukare. Och det finns massor med olika. Det här kan man testa sig fram. Det finns hur mycket olika saker som helst. Vi kan ju naturligtvis byta färg här nere också. Det har vi nere på färgpaletten. Det finns lite olika lägen här. Man kan klicka sig fram. Vi använder det här läget. Då kan jag ställa vilken färg jag är ute efter här. Och så tar vi en grön variant här. Och här kan jag ställa då. Oj, den drog den iväg. Här inne kan jag ställa hur mycket svart jag vill ha i färgen till exempel. Eller hur mycket vitt jag vill ha. Så kan jag öka eller sänka den så. Och kan då fylla i lite igen här. Vi ska ta en annan pensel. Så. Penslarna är ju sådana så att om jag ska måla ett större område så kan jag ta en stor pensel. Och dra i. Sen har jag också ett fyllnadsverktyg som finns här. Fyllnadsverktyget använder jag för att fylla ett stort område. Då kommer jag alltså fylla hela det området som är vitt här. Vi kan testa att fylla det vita här. Så. Och då ser ni att det blir lite kanter efter penseln och så vidare. Men den fyller alltså allt sammanhängande vitt som är runt omkring. Där har vi den. Det finns också ett suddverktyg som man kan använda. Den finns också olika lägen på, precis samma som det finns på Air eller på penseln. Trycka på den här igen så. Nej, trycka här. Här kan jag då sudda bort de sakerna jag har gjort. Så. Så har jag nu en helt vit yta igen. Det är de målarverktygen. Vi har pennan, vi har penseln och vi har fyllnadsverktyget. Och så har vi suddigummet där som man kan använda. Sen finns det lite mer här, men det kan man ta när man vill fördjupa sig lite sen. Man kan markera lite olika områden. Den. Så målar jag i ett par rutor så här. Där. Här har jag en, två, tre rutor. Och nu skulle jag kanske vilja måla i bara den här rutan. Och då kan det vara lite svårt att hålla sig innanför kanterna på den här så här. Ta en röd färg där. Om jag nu ska måla i den här så blir det gärna att jag målar över lite. Eller så får jag lite vitt runt omkring och så vidare, va? Så. Det jag kan göra istället är att avgränsa det här området som är vitt.
och bara måla just i det vita området. Ett väldigt bra verktyg att använda då, det är den här lilla trollspöet som finns här uppe. Det är ett markeringsverktyg. Jag klickar på det. Klickar i det området jag vill markera. Och nu kan jag antingen använda mig av penseln och måla. Och då kan jag börja måla här ute. Det händer ingenting. För nu är det bara detta området som är markerat. Och jag kommer alltså bara måla i detta. Så då gör det ingenting om jag målar utanför. Jag kan måla hur som helst här. Det är fortfarande bara det området som är markerat. Och så kan jag avmarkera och så har jag fått precis efter det området. Jag kan också ta den här, klicka i, använda mig av fyllnadsverktyget. Ta en annan färg här och klicka i området och då fyller den hela det området direkt. Jag kan nu då markera färgområdet grönt här. Då markerar den hela det färgområdet och så kan jag då byta färg på det. Jag kanske vill ha ett svart område istället. Och då kan jag då byta ut den färgen. Om ni tittar längst ner här så har den då sparat de senaste färgerna som jag använder. Den sparar de 6 senaste färgerna så då kan jag gå tillbaka alltså. Sen har jag det verktyget som finns här uppe som heter beskärningsverktyg. Det kan vara så att jag har en bild som jag vill beskära. Och då tar jag beskärningsverktyget. Sätter det så här. Skär jag av detta så. Så kan jag ändra lite på bilden så här. Och när jag då trycker på Enter. Så har den beskurit bilden. Alltså gjort arbetsytan mycket mindre. För just den här bilden. Om jag inte är nöjd med det jag har gjort så kan jag använda ångra. Det finns uppe på redigera här uppe. I rullgardinsmenyn. Klicka på den. Tar ångra.